Nu är det nytt år. Ska vi låta detta år också kastas bort av prat och prat och prat medan utsläppen fortsätter och en levande vacker planet vaskas framför ögonen på våra barn därför att våra ledare är allt annat än just ledare? Eller ska vi göra något annat? Nu behöver vi sluta klaga på politikerna. De klarar inte av sin uppgift. Vi behöver ta deras plats. Förstår du det gravdjupa allvar den planetära krisen innebär? Förstår du också att vi har en skärva av en bråkdel av tid på oss? Förstår du också att vi måste ändra systemet? Välkommen att nominera dig själv eller någon annan på Klimatalliansens lista till EU-valet. Inget medlemskap behövs. Bara övertygelse och jävlar anamma. Välkommen till ett helt nytt sätt att leda. Välkommen till ett nytt år.